Hej vänner! Och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag... Det har gått några dagar sedan jag vloggade nu. Mila blev ju sjuk. Ja, hon blev ju det. I helgen. Så jag vloggade ingenting i helgen för att hon hade lite feber och var väldigt ledsen och grinig hela helgen. Så det var mycket fokus på henne såklart. Så det blev ingen vlogg i helgen tyvärr. Jag filmade ingenting. Vilket på ett sätt, det var tråkigt, men det var också så här lite skönt att kunna fokusera på henne 100%. Men hon var på förskolan igår och hon är på förskolan idag. Så det är på bättringsvägen. Hörrni, jag startade den här vloggen lite sent, men det är ju ni rätt vana med det här vlogget. Klockan är 1:30. Alltså jag känner mig helt totalt slut. Jag känner mig så utmattad. Jag har spenderat hela morgonen, hela förmiddagen, sen jag lämnade barnen vid 7:30 tills nu med att jobba på ett jobb. Och göra klart ett jobb. Som har varit lite tidskänsligt så att säga. Jag har inte haft så mycket tid på mig att göra det. Så ja, det har gått åt hela dagen. Och jag är helt slut. Jag sov också otroligt dåligt i natt. Jag sov med Mila. Och hon har varit jätteorolig och sparkat och gnällt och rullat runt. Och allmänt bara velat ligga på mig, vilket har resulterat i att jag inte har sovit så jättebra. Men, nu känns det, jag har skickat in utkast på det här jobbet, vilket känns så himla skönt. Vi får se om jag får någon feedback om att jag ska ändra någonting, men det tar vi då, känner jag. Nu ska jag släppa det här lite nu när jag är klar. Jag tänkte att jag skulle visa er vad jag har gjort de här dagarna. Jag har nämligen gjort i ordning mitt kontor. Äntligen. Det har ju varit lite smått kaosigt här inne. Mycket för att barnen har sina leksaker. De har vi ju nu flyttat upp. Och våra garderober är ju här inne. Så. Jag har äntligen fått i ordning. Och jag ska visa er vad som har hänt. Vad jag har gjort. Så här ser det ut nu. Nej men gisses jag. Ja, det här. Kommer ni ihåg i förra vloggen att jag hängde upp en sån här fast bakom dörren? Sen insåg jag att vi har en till sån där rundstav. Och då kände jag att det är bättre att hänga dem längs med den här väggen. Eftersom att då får jag plats med båda två. Så nu hänger alla mina klänningar. Äntligen så har jag liksom en plats för dem. Och jag har ställt dit en spegel här. Här inne också. Alltså det här känns så himla skönt. Jag vet inte om jag kanske ska så här färgkoordinera allting med. Men jag känner att jag orkar inte nu. Utan det ser ut så här. Väldigt nöjd. Och sen har jag äntligen fått en plats där jag kan jobba. Alltså visst blev det så fint. Jag är så himla nöjd med det här. Det bästa av alltihop skulle jag säga är den blåa stolen. Den gör hela rummet. Tar du bort den blåa stolen så är det inte alls samma sak. Tycker jag. Jag tycker att den är så otroligt fin. Det här skrivbordet hittade vi faktiskt i Laggon. Och tanken var först att jag skulle sälja det i min loppis. Men sen, efter att ha kikat på det några gånger så sa jag till Kalle att jag tror faktiskt att jag tar in det där bordet. Jag kan ha det som skrivbord. Jättenöjd med det här. Jag målade faktiskt den där stolen igår så den är inte torren. Och jag valde att behålla sitsen trären. Jag tyckte faktiskt att det har varit jättefint. Den är lite, som ni ser är det lite så här, det är någon som har målat hit och dit på den där. Inte hela världen, tänker jag. Jag är supernöjd med den stolen. Och jag, det där är ju stolar då som jag inte tyckte om när vi flyttade in hit. 2019. Då kände jag bara, usch vad fula ut med de här. Och nu då, häromdagen så hittade jag en av de stolarna. Jag hade typ glömt bort hur de såg ut och jag kände direkt bara, men gud vad fin, varför slängde jag bort de här? Så jag har varit på jakt efter de andra tre stolarna. De står ju någonstans. Jag vet att vi inte har slängt dem. Jag hittade en till. Så jag har två stycken sådana nu. Jag tänkte måla den andra också. Men de sista två, de måste finnas någonstans. Och jag ska hitta dem. Jag ska lösa det på något sätt. Jag har letat på logen. Och jag har letat i drängstugan. Där är de inte. Så jag ska kanske be Kalle om han vill hjälpa mig att leta. Någon dag snart. Ja, jag blev helt... Ja, jag är så glad att jag hittade det. Jag tyckte det var så himla fint med den blå. Så då hade jag ju tänkt att måla
den andra stolen blå också. Inte sitsen. Det var så himla fint att lämna den i träningen tycker jag. Så nu ser det ju lite trevligare ut här. Här då. När man kan ha det öppet. Det är ju trevligt. Så. Men ja, jag tänkte att jag skulle... Jag ska andas lite. Och sen hade jag väl tänkt att börja måla den andra stolen. Målning för mig är ju lite som terapi. Det är väldigt... Jag gillar verkligen att måla. Det är väldigt rofyllt. Jag kan lyssna på någonting under tiden. Jag skulle kanske egentligen behöva gå och lägga mig. Och typ kanske få någon timme sömn. Eftersom jag sovit så jäkla dåligt i natt. Men det är också så här... Nu när barn är på förskolan så vill jag ju passa på att göra saker. Och få i ordning på saker. Och kunna jobba liksom. Så. Så jag ska göra det. Och jag fick min mens igår med. Så jag har som mensvärk. Och jag har så ont. Så det är superkul. Verkligen. Men vi kör. Så får vi se. Sen vlogg som vanligt. Men jag är igång i alla fall. Måste vi sova? Där inne. Åh, måste vi sova redan, protesterade Musse. Jag vill inte gå och lägga mig. Mellan! Nu käkar gräs. Det är barnen sover. Och Kalle ska... Kalle ska nacka Ture nu. Jag tror att han är lika... Inte nervös, men Kalle har aldrig gjort det innan. Så på ett sätt så... Han tycker att det är lite jobbigt. Men på samma sätt så vet han att... Han sa att det är lika bra att jag gör det. För jag kommer få göra det fler gånger. Så. Så. Han... Det är dags. Som ni vet, det var ju ett tag sedan jag pratade om det nu. Men jag har ju sagt det innan att... Ture attackerar mig så fort jag kommer in i hönsgården, och det har fortsatt. Det har inte slutat. Han har fortsatt göra det. Och det har pågått i över en månad nu. Och det har inte hjälpt. Ingenting har hjälpt. Jag har försökt att... Alltså varenda gång när han har slutat sina attacker, de kan hålla på i olika längder liksom. Alltid efteråt så har jag oftast tagit tag i honom och liksom tryckt ner honom på marken och visat vem som bestämmer. Jag har testat flera olika saker och han har bara fortsatt. Och det är lite läskigt för vi vågar ju liksom inte ta in barnen där inne. Och det har förstört grejen för mig med. Alltså jag brukar älska att gå in och prata med hönsen och jag har inte vågat. För att även fast att det inte gör liksom jätteont när han attackerar mig, så har det varit så här... Ovissheten om när han kommer vara på mig eller inte har gjort att det har varit skitjobbigt att gå in i hönsgården. Så det funkar ju liksom inte. Vi kan inte ha det så. Och vi valde ju att avvakta ännu längre för att vi kände liksom att om det skulle vara så att det bara är hormonerna nu när våren har varit och sådär. Och att han blir könsmogen. Men nu har det hållit på så himla länge liksom så. Det är dags. Och sen känner vi att det är verkligen dags för... kycklingarna som inte är så stora eller så små längre att flytta in till de andra hönsen. Så då vill vi gärna, då är det lika bra att vi tar bort honom, känner vi. Så jag hoppas att det går bra för han. Jag tror att han var lite nervös. Jag kände liksom att jag sa typ att jag kan absolut vara kvar för emotionellt support, men jag kanske kommer tycka att det är lite jobbigt. Men Kalle sa att han löser det själv. Så, men jag tror liksom att det är bra att man gör det. Vi bor ju på gård och vi kommer ju sannolikt behöva göra det igen. Och vi har ju självklart skickat djur till slakt, liksom kor. Men vi har ju aldrig gjort det här själva. Så det blir så. Men det är bra att man har erfarenheten, tänker jag. Så, men jag skulle faktiskt hämta lite hönsmat. Var ju tanken. Den är i bilen. Jag tänkte att jag bara skulle gå in och ta på mig en extra tröja. Hej kompisar! Hej Kerstin! Ah, de bara växer och växer.
Nej. Ska vi fylla på lite mat till er, eller? Gud, vad fort det går. Hej, Betan. God morgon, vänner. Till den här onsdagen. Jag har faktiskt precis varit ute och flyttat över alla kycklingarna. Det var spännande. Jag fick hämta dem två. Jag fick inte med mig alla. De är så stora nu så jag kunde inte få med dem liksom i en kartong eller något. Så jag gick typ 6 gånger fram och tillbaka. Men det gick bra. De har inte vågat gå ut än. Jag tänkte jag skulle springa ut och kika till dem sen. Men de stora ändå, de stora hönsen har kommit in och kikat på dem lite. Det har blivit lite bråk bland tupparna och de stora hönsen. Men det har funkat bra. Jag stannade och kikade lite på dem förut. Och de har ju ändå väldigt mycket plats liksom att springa iväg i hönsgården. Men det kändes liksom som, det känns fint att de har fått flytta ut. Och jag nu är ju Ture borta då. Kalle tog ju honom igår, vilket var, alltså det var lite jobbigt, för han är ju liksom den kycklingen som jag räddade när han var kyckling. Och det här var tacken liksom, så det känns lite jobbigt, men han har fått så många chanser nu på att bättra sig och det har liksom inte funkat. Så ja, han är i himlen nu, som jag berättade för barnen i morse. Och men det känns bra liksom att vi har fått in de andra kycklingarna där istället nu. Och att jag kan faktiskt gå in och njuta av och spendera tid där inne med hönsen utan att få panik och ångest. Men jag fick hem 2 stycken, jag fick hem ett paket från Ellos igår. Jag har varit på jakt efter ett par jeansshorts. Jag tänkte jag skulle visa er och tipsa er lite om dem. Men gud, min näsa. Jag kunde ju inte låta bli när jag hittade en klänning på Ellos som är. Och som min mamma skulle säga, Lina, du har ju så mycket klänningar. Ja, det har jag. Men jag tycker att det är så kul med klänningar. Jag köper ju det mesta second hand också. Jag köper ju oftast inte nytt. Så ibland så får man alla göra det. Men jag ska visa er klänningen först och främst för att den är så fin. Nu visar jag er i spegeln. Men den här, alltså jag är helt frälst. Den är så fin. Och så är det så härligt att man liksom kan välja om du vill ha, om du vill ha liksom ärmarna uppåt. Eller om man vill liksom ta ner dem. Ha dem så istället. Så kanske. Möjligtvis. Det kanske blir lite dumt nu. Men nu får jag se det här borta. Ja, alltså den är så himla skön. Och jag gillar verkligen att du har alternativ om du vill ha dem uppåt eller om du liksom vill ha dem neråt. Vilket är väldigt fint båda. Och jag tycker väldigt mycket om att inte ha BH på mig under klänning. Eller generellt, jag tycker att det är väldigt obekvämt. Jag har oftast sport-BH på mig om jag faktiskt har en BH på mig. Jag tycker att det är jävligt obekvämt. Och jag är lite trött på att man inte ska få gå utan BH. Jag menar, snälla. Det är obekvämt. Man får ju göra som man vill, BH eller inte. Men jag gillar verkligen att det är en söm här under tuttarna precis. Och sen en här över. Så att det liksom kapslar in lite. Den är jätteskön. Och den är så fin. Jag är så himla nöjd med den här. Och den fanns som sagt i typ ett grönmönstrat tyg också. Vilket också var väldigt fint. Men jag kände för att jag ville ha en svart. Vi kör liksom på klassiskt. För jag har ingen, alltså vanlig svart klänning som man bara kan slänga på sig. Den här heter Edith, tror jag, på Ellos. Edith maxiklänning eller något sånt där. Så fin. Jag är så nöjd. Men jag ska visa en kort samma. Jag klipper bort där, för jag ska byta om. De här shortsen vill jag också visa er. Alltså jag har inte haft shortsvånger på så himla länge. Och jag har lite svårt att hitta både byxor också med speciell shorts. För att jag har ju väldigt stora, eller väldigt stora, men jag har rätt stora lår och höfter. Och lite mindre midja. Vilket skapar alltid problemet att de är för stora i midjan. Och alltid för små i låren. Alltså jag vet inte hur många shorts jag har haft som liksom har suttit och skavt in. Liksom så att det blir värsta här. Så obekvämt. Så jag har bara typ gett upp hoppet med att hitta shorts. Men sen blev jag tipsad om de här på Instagram. De är också från Ellos. Och som ni ser är de så här, ja men de är lite större i
låren, vilket är så himla skönt. De är inte för höga och inte för låga. Jag tycker de sitter jätteskönt. Och de här heter Petra Mom Jeansshorts, tror jag, också på Ellos. Jag tänker att jag kan lika gärna tipsa er lite också. Men ja, alltså jag är så nöjd med båda två faktiskt. Jag tänkte att jag kanske lämnar tillbaka någon av dem, men det kan jag inte göra nu. Jag tycker att de är för fina. Och det här, alltså shortsen känns också så himla skönt. För jag som sagt har gett upp lite att hitta sköna shorts att ha. Och jag älskar ju klänningar, men det är också väldigt härligt att ha ett par shorts som man bara kan slänga på en liksom. Speciellt kanske när man är hemma. Är ni? Men hallå. Kycklingarna är numera i hönshuset och de stora hönsen är inte helt nöjda, låter det som. Jag bara kände att, vad är det? Varför kacklar de sådant? Men vad vet ni? Ni är bara missnöjda för att ni har fått massa andra som har kommit in där. De små verkar trivas bra. Det verkar funka. De kommer upp överallt, men jag var lite nervös över att de inte skulle klara av att komma upp på de höga höjderna som är där inne, men det verkar inte ha varit några problem alls. Så det känns ju rätt skönt. Melon, jag kommer snart. Melon står i fönstret och tittar efter mig. Det är bra för, det är bra att jag åker iväg emellanåt på små. Jag är bara iväg typ liksom någon timme så att han får öva på att vara själv. Han är väldigt duktig på det så, men han är ju, har ju en tendens att förstöra saker. Men vi vet ju att vi måste plocka i ordning ordentligt innan vi åker någonstans. Så. Jag måste som sagt iväg till Tranås idag. Jag har precis varit ute och sprungit med Melon. Jag tänkte att jag gör det innan jag åker så att han är lite trött. Så han kan... vad heter det? Så han blir trött så han kan sova lite. Passa på att ligga och vila när jag är iväg. Jag kom precis hem. Det var så mycket folk i stan. Eller stan. I Tranås. Så jag filmade inte någonting. Men jag tänkte att jag skulle visa er vad jag har beställt. Här ligger Bibi. Från Selby. Här ligger också... Jag har inte hunnit plocka i ordning det här än idag. Korta till kille. Alltså jag tycker alltid att kläder från Selby luktar jättegott. Och jag tycker att de luktar ungefär samma sak. Jag har aldrig sålt något via Selby. Men de tvättar väl inte kläderna de får in, eller? Det är jag som är lite konstig nu. Titta, visst är den så fin? Så snygg. Jag tror den kommer passa honom jättebra. Han har ungefär så här blå ögon. Så det här kommer bli jättefint. Och han älskar ju. Kalle älskar flanellskjortor. Vilket kan ju vara lite varmt nu. Men nu har det faktiskt varit lite kallare de senaste dagarna. Så det passar väl ändå, tänker jag. Det här är till Mila. Ett par galonisar från Bollen och Pyret. Jacka till henne. Undrar om det här också var från... Oj, oj. Från Polen och Pyret. Jag tror det. Ja, den här var också från Polen och Pyret. Titta vad fin! Hon kommer bli så himla glad. Och sen till Viggo med. Egentligen, alltså Viggo har ett par... galonisar, regnbyxor. Ett par svarta jag också köpte på... På Tradera köpte jag dem från Polen och Pyret. De har hållit begagnade. Jag köpte dem för typ 2 år sedan till honom. Men de är ju liksom lite små nu. Men jag tänker att vi kan spara dem till Mila sen så har han ett par extra. En likadan fast grön. Hur fin! Alltså, man kan ju nästan tro att vi har en stor fluffig schäfer som bor hos oss. För det har vi verkligen inte. Som fäller igen. Alltså, jag förstår inte.
Jag förstår inte hur, alltså Mellon fällde ju sin vinterpäls i våras, som man gör varje år. Och det är fruktansvärt, för att det är hår överallt. Och sen kände jag i år liksom att, gud vad skönt, nu är det över. Men det har börjat igen och jag fattar inte varför. Är det typ att vår vinterpälsen liksom är typ lite kvar kanske? Och sen att han fäller det sista nu i början av sommaren. Men jag håller på att bli galen. För det är hår överallt. Plus att jag är ju pälsallergiker. Jag tror att jag har nämnt här inne förut. Hundar är inte jätte... Alltså det är inte så farligt. Det är katter som är värst. Och sen att jag inte har någonting i ansiktet liksom. Och jag har medicin och sånt. Men... Jag håller på att bli galen på det här håret. Så nu har jag dammsugit soffan. Så det ser någorlunda trevligt ut här inne. Alltså, herregud. Den där hunden. Mila hade den här. Det kanske syns. Vad har du i ansiktet? Vad fin du är. Har du mörk highlighter i hela ansiktet? Ja. Jättetjusig. Tog du mammas smink? Ja. Har du tagit något annat då, eller har du bara tagit den? Jag hoppas att du inte har använt något annat. Vad fin du är. Gjorde du det fin för när pappa kommer hem eller? Ja. Okej. Ja. Ja. Där fick mamma. Ja. Det där är Teddy, Brum, Nalle-Maja, Mikkelina, Ola Grävling, Bamse. Mikkelina, Ola Grävling, Bamse. Inga problem, svarade Bamse. Barnen har precis somnat. Jag tar med den här ut. Åh, såg ni att... Eller såg ni, jag filmade ju det. Mila hittade mitt smink. Förut. Jag tyckte att det blev lite väl tyst. Och sen gick jag och kikade och Viggo satt i soffan. Och så såg jag inte Mila. Jag tänkte, vart är hon? Och så gick jag in i mitt kontor. Och då stod hon framför spegeln med en av mina sminkborstar och bara... Och sen när jag kom in, då var det liksom att... Jag gör inget! Jag gör inget, mamma! Ja, hon hade fått highlighter i hela ansiktet. Hon var superfin. Inte hela världen. Alltså, det kom ju en skur igen förut. Jag vet inte när vi kommer hinna... Eller kommer kunna måla färdigt drängstugan och börja måla boden. För det har regnat varenda dag nu i typ... I några veckor måste det varit i alla fall. Eller liksom så här risk för regn och kommit någon så här skur i stort sett varenda dag. Jag bara känner att nu måste vi hålla koll på väderprognosen så att vi faktiskt hinner måla färdigt. Jag tänkte kika till trädgården nu på kvällskvisten. Jag ska gå och titta till... Hönsen med hur det går för kycklingarna också. Men här, jag visade ju er här. I förra åken tror jag det var. Det har kommit så mycket knoppar på dahliorna. Alltså, så pirrigt. Det är knoppar på nästan varenda en. Men här är det också knoppar på några, men inte lika mycket som på andra sidan. Men de ser ändå väldigt kraftiga ut. Väldigt kraftiga och väldigt lyckliga ut så att säga. Och resten ser bra ut. Det har kommit mycket blåklint. Knoppar på rosenskäran. Rispen kämpar på här. Så om ni vill ha rikligt med att skörda, plantera röllika. Den här planterade jag förra året. Och herregud vad den mår bra i den här rabatten. Alltså den är så stor. Och det är så fina färger. Det blir typ lila, ljusrosa, pastell och sen typ ljusgula, vet jag att jag har några också. Så himla fina. Så himla stora. Helt sjukt. Och här. Solrosorna kämpar på. Jag tror. Om jag minns rätt så tror jag att det där är ringblomma. Jag kan ha fel. Jag är inte helt. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt. Här har vi ännu fler rönlika. Här har vi borstnejlika. Det är också ett tips. Alltså borstnejlika. Det måste ju vara något av den. Och Kalle inne så han borde höra av de trevligaste perennen, för den frös sig själv väldigt väldigt fort med. Jättevacker tycker jag, och jag älskar att jag har den i så olika, många olika färger. Det är liksom vita, det är mörkrosa, det är ljusrosa, det är lite mer lilaaktiga, jättefina färger. Och där har vi lite så här mörkröd. Undrar om barnen vaknade redan.
Melon, tut tut. Här växer det också på. Och luktärterna ser fina ut tycker jag. Här växer det som det ska. Det är lite ogräs här så jag måste rensa lite, men det får jag göra imorgon. Jag ser väldigt mycket fram emot, alltså luktärterna på den här sidan trivs ännu bättre tror jag. Jag ser mycket fram emot jätteverbenan i år. För den har jag planterat ut rätt mycket av. Men titta här, ser ni? Det är sniglar som har käkat på mina sinjor. Och jag har alltid haft en natur med att vi inte har sniglar. Men senaste typ, förra året så såg jag några, det är såna här, de små sniglarna. Jag vet inte om dessa bebissniglar var det, men de som är typ bara någon centimeter. De hade vi lite här och var. Det var ju bra när vi hade ankorna, men annars har vi liksom inte haft problem med sniglar. Så det är lite något nytt, men där ser jag verkligen att det är några som har knaprat på mina sinjor. Lite tråkigt. Ja, just det, det är en utav de svarta hönorna som har tagit sig ut igen. Jag fattar inte vart hon kommer ut. Jag fattar inte. Hej gumman. Varför sitter du? Varför är du på andra sidan? Jag ska släppa in dig. Du behöver inte bli rädd. Hej! Kalle har fått en ny... Nej, inte fått. Kalle har köpt en ny klocka som han är så intresserad av. En smartwatch. Går det bra eller? Fast en som är lite mer frilufts... för friluftsliv, inte så mycket träning. Hör du? Mm. Hej. Vi har, inte vi, Kalle har flyttat korna till baksidan av huset. Istället för innan så gick de ju på baksidan av laggården och skogen där utanför. Nu går de bakom huset. I alla fall inte hela skaran, va? Nej, inte hela skaran. Men det är väldigt, väldigt, väldigt mysigt här bakom. Och sen är det lite lättare för oss att ta med barnen och kika till djuren eftersom att vi inte har någon väg här. Så det är smidigt för dem att kunna cykla ner hit och sen kika. Så det är lite mysigt. Och de ligger och sover ju. Jag fick inte in hönan förut. Jag måste gå och göra ett ytterligare försök. Mellan och med. Nej, skriver jag. Va? Klocka. Vad säger du? Nej. Nej? Heter det nej? Nej, alltså. Jag svarade lite sms. Aha, du svarade på smset genom klockan. Så det var därför du bara, nej. Och inget mer. Coolt där. Mm. Här går korna. Och vårt hus ligger ju... Där ser ni den fula granen. Här ligger vårt hus ungefär. Eller gården. Här är korna. Någonstans. Men de väntar på att se. Nu var det droppen. Jo men nu. Nu hittar han lite igen. Vi får se hur långt han orkar. Vi bytte ju till och köpte sån här Capidi för några månader sedan. Vi är så himla nöjda med den. Den här ska hålla 800 meter räckvidd. Så länge det liksom är fritt. Så jag var lite spänd på hur mycket den skulle klara av om vi går här bakom. Det är ju liksom inte 800 meter ut hit, men man vet ju aldrig. Men det var nog för att jag hade den innanför tröjan sen. Men så ifrån. Här har vi den här dammen också, ni vet, på baksidan. Så här ankorna gick. Vi har ju tyvärr inga ankor kvar. Men jag tycker det är så himla härligt att det finns här. Vi planerar ju på att skaffa fler ankor i framtiden, men då när vi har gjort ordning dammen som vi har i trädgården så kan de gå där. Men det är väldigt mysigt att ha den här dammen här, tycker jag. Ser du dem eller? Jag har bara 5 minuter kvar på mitt minneskort med. Jag är inte så smart om mig kanske. Det jobbiga är när man är liksom typ 800 meter bort, då måste du springa som ett as. Mm. När och om barnen vaknar, då gäller det att visa sina löpningskunskaper. Inte en rekord. Där!
hörni. Nästa dag. barnen vaknade när jag var ute hos hönsen igår. Jag släppte ut dem en liten stund. Bara att de skulle liksom få picka lite gräs. Det var länge sedan. Och sen när jag var där ute så började jag höra Viggo börja vakna. Så det var verkligen så här. För man vill ju inte att han väcker Mila. Man vill ju inte att det ena barnet väcker det andra. Men jag hann in. Men sen så var jag tvungen att gå och lägga oss. För sen vaknade Mila efteråt. Jag sa det till Kalle att. Vad ska vi göra med våra barn? Det är ingen av dem som sover. Och det har varit så här i mer än ett år nu. Och det börjar bli lite tröttsamt. Men vi håller ut. Och hoppas på att det ska vända. Men jag tänkte avsluta den här vloggen här. Var min tanke. Jag hoppas verkligen att du tyckte om den här. Och glöm inte att jättegärna lämna ett avtryck som en tumme upp. Kommentera jättegärna och prenumerera på kanalen så blir jag superglad. Så syns vi helt enkelt i nästa vlogg. Ta hand om er. Puss och kram. Tack för att ni tittade. Hejdå!